24. Eh, funktionen y är lika med x upp till 2 minus bx plus a är given a. Vi hittar bara p där, så x är lika med negativ p dividerat med 2. Så har vi negativ negativ 4 dividerat med 2. Så har vi positiv 2. Kom ihåg bara att om du har y är lika med x upphöjt till 2 minus uh, plus px plus q. Det är bara p som är intressant. Inget annat. Eh, det är därför att jag gör det direkt där. Negativ p är därmed 2. Det är med två. Det första delen av pk formen Så hittar man symmetri-linjens ekvation. Och jag ska vi ta bina då? Vilket värde har A om funktionens minsta värde är 5? Så Det betyder att min minsta värde är 2 och 5. Alltså Symmetrilinjens ekvation hittar man hela tiden i minsta värde. Eller största värde, men den här gången det minsta värde. Så har vi y som är 5. X som är 2. Så 2 upphöjt till 2. Minus 4 multiplicerat med 2. Och där är med a. 4 eh, minus 8 är... Vad blir det? Negativ 4 plus a. Så har vi eh, plus 4 där plus 4. Så har vi a, är lika med 9. Så A måste vara 9 för att få minsta värde 5.